hungrig. Den är ju tok som ger. Katten som slickar snögubbe. Åh, vad fint väder. Vem är du? Jag är Gud. Jaha, och? Ja, nu är det sommar. Snö flinger också. Ja, nu drar jag, hej då. Åh nej. Åh, jag har inga vänner. En vattenpöl. Ha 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 ha. Mjau, mjau. Ah, vad händer? Åh, en snögubbe. Ja. Good.